Fan, jag var tvungen att bli spåna. Mitt däck är helt! Och så var vi tillbaks. Gud vad glad du låter. Jävla vad energiskt! Nu kör vi! Whippy fick en skinkmalka i pausen! Så nu han... Skinkmalka! Jag är hungrig. Ja, du är ju bestia. Och jävlar vad dåligt start det här bilen var. Bestia när jag har bilen kör jag nästan alltid i sportbilsrace. Så tog softistan? Nej, jag vet inte vad jag tog. Nej, jävlar vad långsam den här bilen är! Ja, den här bilen. Hallå Sötter igen! Med den bästiga bilen. Vänder vi lite här. Den bästiga bilen. Hej! Snyggt igen. Och ändå landade han bakom. Ja. Jag flög lite högre. Så. Oj! Här svängde inte mycket. Fullt rätt utslagning, Tjoftish. Ja, tack. Det var det. Vad tur att det var bred bana. För fan, tre varv. Varför har du valt tre varv? Det är för jag trodde vi skulle få välja en bra bil och så sket du ju välja. Förlåt. Figgen, ja. Jag kommer åka ut. Vi fick du, jag fixar det ju. Se. Ja, men jag trodde vi skulle välja samma lika alla. Ja, men vi visste ju inte vad Figgen skulle välja. Nej, det visste inte jag heller. Han tryckte ju snabbare än Lucky Luke. Ja, han är snabb. Bättre! Figgen, din dumme jävel. Ja, men det går inte att svänga med den här! Du försöker att klara dig själv, annars blir det ju bara pottröv alltihop. Jag försökte svänga och det gick inte, okej? Okay? Vet du vad? Det var dagens lögn. Du för... Där var den checkpointen. Jag trodde det var längre bort ju. Vad är softis här? Jag skulle försöka göra en kul grej här, okay. Men det sket sig. Ja, och gjorde samma sak. Aldrig får man ha kul. Nej. Den checkpointen var fan... Oh, jäkla, här var det inte ens någon checkpoint. Det var den här då? Ja, då. Pretty close. Pretty close for a... Fly guy. For a fly guy. Som sagt. Whip ut hans texter. Counter strike. Alltså. Copy strike. Copy strike menar jag. Haltar jag får counter strike på klippen va? Ja, fan. Alla de två counter strike klippen jag har lagt ut. Har du två? Ja, jag tror jag har ska två. Jag, kolla sen. Jag ska kolla igenom dem och tre. Kommentera dem och så. Ja, gör det. Gör en video. Har du inget liv, Figgen? Nej. Ha? Jag är youtuber. Nej. Ja, det är inte riktigt samma sak faktiskt. Jag vloggar inte så jag har inget liv. Nej. Det är ingen som ser det. Nej. Så är det faktiskt. Jag hör ju dagligen om vad du sysslar med på om dagarna så att jag vet ju att du inte har något liv. Det är sant. Och varför frågar du för då? Ja, exakt. Nej, jag ville vara på den säkra sidan. Ah, okej. Okay. Ja. Med tanke på hur jävla dålig den här är i svängarna så är det oförskämt många svängar kan jag tycka det är så. Så det är oförskämt att jag leder! Men varför i helvete är vi tre varv? För vi är tre. Ja. Ah. Tre bockarna bruse. Makes sense. Jag ska huffa och puffa på ditt hus. Det kallas väl för att vi äter samarin hela dagarna för att gamla. Samarin? Ja. Bockarna samaris. Bruse. Samaris! Woohoo! Brustabletter. Uppi, då kom nu. Upp! Kolla här. Ta kurvan snyggt. Du försökte putta ut. Nej, det försökte jag inte. Du försökte det. Jag lämnar före trädet innan jävla gubben. Va? Oj. Hör gubben. Gubben. Det var ett varv. Jäklar vad långt det var. Kolla snäll jag. Snäll, det är ett långa varv. Ja, men det gjorde jag också för din skull. En vacker... Oj. Satan, vad hal rampen var. Jävla Figgen. Den var jättehal. Det var nära du åkte ut den Figgen. Det var det faktiskt. Ja. Var nära att jag åkte ut. Wee-hoo! Fick inte ni slir på rampen? Nej! Nej, nej, nej. Nej, då var det bara jag då. Bam! Gravitationen är på min sida! Vilken jävla landning! Akta, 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 akta! Akta var... Akta ankan! Akta ankan! Jag försökte sabba softis, det gick inte bra. Jo, oh, tack, ja, så det. Det var nästan så att jag kände lukten av det till och med. Ja, tatuering. Ja, precis. Ja, men oljedunk. Figgen med en tatuering, det har varit något. Ja, vart skulle den vara då? Figgen har ju tatuerat sig en gång. Ja. Ja, coolt. Jag måste jag vara tyst och sådana saker. Jag kan inte säga större, det här på den här kameran. Det är chans att Figgen gör det än att du gör det. Jag har en pinuppa i form av whippet. Nej, du skulle ju inte säga det till någon. Den är väldigt liten, den tatueringen, så det är lugnt. Det är ingen som ska se den. Henne 74. Alltså 1 cm och 74 millimeter. Ja. Den är skalenlig i alla fall. Ja, det är skönt det. Ja. Lite mindre än verkligheten.
Det är det faktiskt. Par centimeter. Ja. Om jag hade varit en smurf, då hade jag varit en centimeter och 74. Då hade du varit lillsmurfen. Lillsmurfen, det var precis det jag skulle säga. Jävlar. Jag är glasögonsmurfen. Ja. Ja, så oftast är gammelsmurfen. En gammel jävel. Jo, det är du. Gud, vilken dålig fantasi du har. Gammelsmurfen. Jag är inte lillsmurfen, jag är den där starka med röda byxor. Nu är du ska ju hitta på nya smurfar, inte ta de befintliga. Ja, men väl lillsmurfen är väl befintlig? Nej, det finns väl ingen lillsmurf. Nej. Jaha. Alla är små. Men vänta nu, glasögonsmurfen finns ju. Nej, men han heter något annat. Han är väl smartsmurfen eller något sånt än du tänker på. Och alla vet ju folk med glasögon är smarta. Nej. Ja. Whippet är glasögon. Ja, jag är ganska smart faktiskt. Ja, fast Whippet har inte alltid glasögon, så han är inte alltid smart. Ah. Nej, jag sover ju inte med dem som du gör. Nej, exakt. Hur ska du då kunna ha smarta drömmar? Ha? Nu rullar du runt så knäcker du de jävlarna. Eller de är tjock. Varför jag är där? Nej, jag säger att du har dålig kvalitet på dina glasögon. Nej, de här har jag hängt med i 3 år nu, tror jag. Det är wow. Jag fick en kommentar igår som var, varför har du glasögon? för att han ser så bra innan. jag älskar sådana kommentarer. För att jag tittar på dem och så skakar lite bud. Och jag får dem ganska ofta nu för tiden. Det var konstigt att någon måste fråga det. Nej, jag tycker det. Den senaste var jag häromdagen. Det var... Ja, jag kollade på lite ARK-avsnitt, back in the days. Men så kollade jag idag och då har vi på glasögon. Varför? För att du inte hade köpt dem än då. Nej, jag svarade. Varför brukar man ha glasögon? Svarade jag. På ett väldigt pedagogiskt sätt. Jag är ju pedagogikens moder. Det har vi kommit fram till. Du är jävligt dålig på det. Jag är ganska bra på pedagogik. Nej, det är du inte. Jag är det. Hade du varit förskollärare hade du förstört 2 generationer samtidigt. Va? Ja. Både lärarna och föräldrarna. Exakt. Och föräldrarna. Just pedagogik är ju en av mina forter. Ja, vad är du då bra på? Precis. Ja, jag är ganska bra på det mesta. Ah, okay. Typ att använda mina Kan gånger. Du förklara det här för mig ungefär som jag är 5 år? Jag kom på att jag har ett spel i bakgrunden. Det kunde han inte. Nej. Vad var det jag skulle förklara då? Det är allt du sa. Vad var det jag sa då? Att jag! Det är så mycket skit. Ja, det är... Spola tillbaka och titta och voiceover. Jag har glasögon. Ni, precis! Ni kommer inte ens ihåg vad jag sa. Nej, men det är för att vi är gamla. Vi är inte pedagogiska. Det var ju du Nej. Som var det. Jag är pedagogisk. Jag har ju inga glasögon, så jag har ingenting. Jag är inte så liksom gammal heller faktiskt. Att det... Du är halvvägs i 72. Jag är... En tredjedel av 108. Jag är ju den mognaste här inne. Nej. Det är du inte. Det är jag visste. Nej, kan man inte ha i möblerade rum. Jag är född först. Ja, det är du. Ja, så det säger ingenting. Med huvudet ner. Ja. I farstun bakom en vagn. Ja, med figen. Vad? Det där var jämförbart med kyrka. Nej, det var det väl inte. Ingen som förstod det där. Nej. Men det är okej ändå. Det är helt okej. Det är inte så pedagogiskt av mig kanske. Insider-skämt hela videon. Ingen fattar någonting och vi är jättekul. Insider-skämt är inte fucking efterlyst, bror. Va? Du, är det jag någon här som skulle vara efterlyst, då är det nog fan jag. Ja, det är det. Jävla tatueringar både där och här. Ja, just. Då är alla sådana. Och ingen av dem är en pinuppa whippit. Nej, nej, det är det faktiskt inte. Nej, bara det borde du vara efterlyst för. Ja. Ska man ha en tatuering ska den vara rejäl. Skaffa en ordentlig tatuering någon gång så oftast. Ja, men det ska jag göra. Ja. Whippit på halsen till exempel. Ja, nej. Bara då nej? Men nej! Gör det nu, soffan. Gör det själv. Skriv soffan under på knogarna. Jag har redan skrivit på knogarna. Ja. Whippit. Hur många knogar tror du jag har? Ja, men jag har 5 i alla fall. Ja, fast man ser ju bara 4. 6 kanske. Så många har jag inte. Nej, fast nej. På 2 händer. Ja. Totalt har jag ju fler, men på samma ställe så får jag faktiskt hoppas. Nu är jag så jävla trött på dig och dig, Figgen, så nu säger jag här tack och jag öken. Tack för att ni kunde komma in och kika förbi. Skriv en liten kommentar om vilka favorit glasögon ni har. Glöm heller inte att kommentera, prenumerera och kika i nästa video som kommer imorgon här på min kanal. Ja, är det faktiskt. Ha det gött! Hejdå! Hej. Där åkte allt om hat ut.
Softest brett och redo du är. Heter redo. 3, 2, 1. Hej och välkomna ska ni vara till ett sprillans nytt avsnitt här på min kanal. Hej Softig. Hej hej. Sluta, var inte så jätteenergisk här på morgonen. Ja, det nej. Ju, det är ju helg snart. Oj, vad tyst den var. Va? Ja, det är, den är för att det känns som jag lock för öra. Ja, faktiskt. Jamen, för öra. Ja, oj, bara ett. Jag är gammal. Woo! Öga? Öra? Den här kan jag få köra bilen själv? Nej. Det här känns ju som fucking Kvebbelkopp och gänget här. Det här är i morgon. Det här är i morgonbilen. What? Wow! Oh my god. Grannarna ska fan ha igen. Ja, skit på dem bara. Oj. Figgen! Nej, jag har inte gjort något. Det, du hörde fel. Precis. Nej! Jag sa skit, inte skjut. Du ger dig. Jag har gett mig. Nej, Sofis, lägg inte ut någon miner och sånt skit nu. Nej! Ditt svin! Håll inte på och bråka med miner och vapen. Nej, det gör vi inte. Nej, bra. Det är inte vapen, det är verktyg. Ah! Oj, vad jag punkar. No shit, det var ju jag sköt det på framdäck. Det går att göra det på GTA-videos. Ja, jo, jag vet. Nej, jag menar, det är GTA-race menar jag. Nu är jag jättelångt bak här ju. Jag försökte köra med tangentbord så jag hockade ut direkt. Ja, det gör... Gör inte det. Det kräver sin man, så att säga. Det är jobbigt då. Ja, verkligen. Eller ja. Uppenbarligen inte. Ska jag lyckas hela racet och köra med punkat däck? Det kommer du inte göra. Det vet du kommer inte. Du behöva respawna. Nej. Jo då. Nej, säger jag. Sluta vänta i röret. Vad jobbigt att titta runt när man kör med mus och tangentbord. Fan! Det är visst. Fick jag enter first. Vad gör du? Jag försökte vänta på figgen och sen kunde jag inte vända om. Oj. Kolla bakåt och körde rakt fram, det är jättedumt. Ja, det är inte så bra. Softies! Ja. Nej, vad gör ni? Smäller ni nu? Va? Nej, nej. Wallride! Fan, jag var tvungen att respawna. Mitt däck är helt! Nu jävla Softies! Det såg ut. Alltså, jag fick punka och åkte ut. Var fick du punka? Ja, det var därför jag svängde ner. Var? Var? Kan du ge fan i att skjuta då? Så jävla onödigt. Det står förvandlat kul ut. Men ja, jag trodde vi skulle göra content. Så jävla onödigt det här var. Nej, det var kul. Alla tyckte det var kul. Ja. Titta där, skriv ju. Everyone liked that. Tyckte att det var. No one liked that. Jo då. Sluta försöka undvika slippen nu, Whippet. Ta den där och ät. Käften. Oj. Jag kollade på Softie som försökte panga det. Vänta. Ja, jag försökte. Lägg av. Vadå vänt? Ja, men det där är ju omoget på riktigt, Whippet. Det där är omoget. Vi sa ju inga minor och skit. Av alla jävla saker så är det där omoget. Ja. Okej. Okay. Okej. Okay. Ja, det var det. Ja, det var rätt omoget faktiskt. Softies, jag vet vad du ska göra nu, din jävel. Vad ska jag göra? Ja, precis. Vad ska du göra nu? Ja. Men vad fan! Jag var inte beredd. Som det hade gjort det bättre. Det var inte meningen att du skulle köra på den. Nej, det var meningen att jag skulle köra på den. Men jag snek den! Ja, det lär du ha gjort. Nej, men. Nej, inga omogenheter nu. Nej. Kul! Kul igen. Så då hade jag gömt den där. Ja, mitt på skärmen. Där den inte syndes. Oj, jag såg faktiskt inte för att jag åkte rätt på. Precis, för att jag la den i det randiga. Jag var den som hängde i taket. Va? Nej, nej, nej. Nej, nej. Utan det var nog någon som du hade kastat ut här. Nej, men vänta nu. Kör vi med miner nu helt plötsligt? Nej. Ja. Nej, nej, inte miner. Inte nu, inte från mig nu.
Den första pistolen, den tycker jag är okej, för det är så svårt att kasta med den ändå. Kasta pistolen? Du har ju för fan sköt i mig på punkan så jag flög ut i en dum jävel. Ja, men det var med första pistolen. Det var inte med något annat. I promise. Varför att skottorna med bakruta? Det var inte... Softis? Ja. Lägg av. Jag hörde där. Softis? Ja. Nej, men... Nu gick jag ur bilen också. Det, vänta, det är Softis som är röd. Fel. Oj. Det var inte mitt fel att, att du gick ur bilen. Nej. Vad tog du vägen? Jag kanske pangade för mycket, körde för lite bil, okej? Okay? Du sköt, jag skrullar fram pistolen och vänder mig om och då är du inte kvar. Just nu är det bara Softis som använder vapen faktiskt. Nej, det är det inte. Jo, det är det. Softis! Softis, sluta nu! Tjuta. Kan du sluta och punka? Nej. Jag kan ju för fan inte ens styra med den jävla... Det är jättesvårt. Varför kör man så här? Jo, jag vet, vi vet inte hur man siktar med handkontrollen. Nej, den där är fusk! Vad är det för någonting då? Du är AP-pistolen för fan, det hör jag väl. Åh jävla ficken, vad gör du? Tror du jag är en noob eller? Jag tog bara fram en pistol. Nej, så du gjorde runt det. Det spånade mig. Det har jag videobevis på! Nej. Nej, det har du faktiskt inte. Det har jag faktiskt. Jag spelar in detta, tror det eller ej. Det där var planerat. Planerat? Jag bara scrollade fram en pistol. Ja, fast det finns ju ingen videobevis på det. Jo. Nej. Jo, det gör det. Ja, det gör jag också. Det är en av mina. Skylten. Hallå, va? Figgen, din lille griseknå. Ja, jag är old school. Vad sa du? Old school. Ja, men istället för att skjuta det? så man har ja, det var ju inte så att jag sköt dig direkt, Figgen. Nej, jag har inte skjutit dig. Jag sa ju inte att du hade gjort det. Nej, då sa han. Nej. Du var av det att köra med tangentbord. Jag vill sluta köra med tangentbord. Nej, nej. Tönt. Wow. Jo. Kallar du precis Figgen för tönt? Ja. Okej. Okay. Nu skjuter du igen, Figgen. Ja, det är faktiskt. Jävla onödigt. Nej. Du bara smäller. Jag kallar det inte dig. Nu har jag punka. Hallå, så. Vilda västern här. Figgen, nu har jag ju punka. Ja. Tror du jag kan köra hela... Nej, nu kraschar jag. Fan, vad bra. Vi tar lite paus, gott folk, och så ses vi i nästa race. Jajamän. Ja. Jag vann. Nej, gjorde du inte. Ha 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 ha.